Ja, mírala, Casino, mírala, Hayes, mírala. Son pulmones. Hej då pappa! En ny video har vi här. En ny video har jag här. Jag ska köra lite race här med Mattias. Åh! Så nice att ha det här. Control center. Fixa din bil här. Åh, vad det var. Nu är det inne. Stort med det. Det blir någon nya kasinobilarna som är high-spelarna som är på podiumet. Det är nästan som att man kan kolla härifrån och allting här. Han bara rutsar. Fan, jag är trött alltså. Det är en modder som är inne. Stå inte upp. Stå upp. Stå upp. Ja, fint. Jobs. Tuva, var är det? Tuva. Vad är det på?
las tres. Yo voy a mejor si me trae tren. Analiza. Bendición, algo King Spidia. Y te falta un igual. Voglio via porti di quanto di maestra. Voglio via porti di quanto di maestra. Di quanto di maestra, voglio via porti. Ma se io non mi via porti. Non è l'Oriente Vare. Prendo il tonsile. Oh, ti mi fa capo. È il trente, se mi è ben vista. È il trente, se mi è ben vista. Sanhun. Joining, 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 pit. Fagio mod. Fagio sport. Och att ha förut. Visa down. Visa down. Handbromsen och backen från dit. Nu åker ner. Jag håller i handbromsen och backen från dit. Har man chans att satsa nu? Håller i back, handbromsen och backen från dit. Håll in handbromsen och backen från dit. Håller i handbromsen och backen från dit. Att stanna! Oh! Ah!
Der skal jeg komme. Ja, ja, hun glider ind! Hun glider ind! Ah! Ah! Og støtter ned, støtter. Og støtter nok ned igen. Jag störter bara. Bromsa då förvall! Bromsa då hejde! Bromsa då förvall! Det är en jävla gång att bromsa! Bromsa då förvall då! Bromsa då igen! Bromsa då igen! Sats, bromsa då! Se bromsa så bromsa då! Ävla sidan! Fan, jag måste göra det här. Fitta. Om jag gasar blir det galet. Handbromsen och backen är samtidigt. Mest handbromsen får man. Folk som kör runt här på riktigt. Och så finns det folk som kör runt här på riktigt. Jag såg på Youtube den här Mountain... vad heter det? Mountain någonting. Mountain cross. Det var en kille som körde ner på berget. Så. Riktigt, i verkligen. Vansinnig. Han körde jag som det. Han klarade sig. Krossas! Jajajaj! Åh, håller du till. Ska du ha gasen? Jag bara här skogen. Nu störtar jag ner. Nu störtar jag. Det är störtlopp. Off-pist. Jag vet inte om det var. Störtlopp, off-pist. Tänk folk här. Så kör de ihjäl sig här. Bara. Då ser vi in med. Och så bra man är. Du tar också. Rosma, oj! Max 9 personer. Så.
mint van olyan éves, hogy Star Trek Zinyalat. Checkpoint. Störtar ner för fan! Jävlar! Och jäklar så kör. Aj! Oj! Jag störtar ner. Jag störtar upp. Målet är nära! Ögonen svider. Sju tusen bara. Jag är snart level 565. Så verkar. Ska vi köra Beatles? Ja. Okej. Länge sen körde jag. Rocket Vault i grupp. Så då startar fort innan vad är klockan? Klockan var över 12! Nej! Klockan var 11. Skulle klockan var över 12? Jag hinner spela en timme till. Custom Rocket Vault. Kom så. Jag har en egen Rocket Vault. Rumpa. Rumpan står nu. Han är egen. Det är min egen bil. Jag ska uppgradera den nu.
Never see that, huh? Fan av. Sen sker det bara omsting under tv-mån som spår länge en signal. Automatiskt. Jag trycker rör in på rutan med den. Större den. Rutjävel. Större den. Rumpetta. Fan då! Försöker jag krascha dem. Kör då för fan då! Nu kör jag biljärdet! Biljärdet! Här är det hej då! Jag flyger iväg. Jag flyger iväg ja. Rumpa fan ska. Rump ska. Hur är det där borta? Så ser håll. Man kan mata. Hej, jag flyger ut! Saker. Kan modda den här Rocket Vault liksom. Att man får... man ska få utan kula. Man får boost här hela tiden. Det är en glitch som jag gör förut. Man kan modda den här. Boosta hela tiden. Den boostar hela tiden utan att stanna. Boost. Det är två varje med oss. Kolla nu om det är bara här. Bumpar. Jag ska också göra Rocky Voltix. Bygga den här bilen på riktigt. Det är två varv ungefär. Kom i fatta Mattias. Kom i fatta mig då, om du kan. Fan en klocka också. Klocka också, vilken jävla helvete! Lite i kanten och spinna ut. Bara spinna runt. Rumpa. Funkar då. Han får stannat. Jag har min egen Rocket Voltic. Den är bättre än standard. Så ska jag uppgradera EMS level 4. Tror inte jag har gjort det. Så uppgradera mig något långt mer. Turbo grej. Tror inte jag har gjort det.
high speed at all. Should I have my video? Jump on, c'era un telefono, un po' di cosa boosta i flow antias boosta i flow antias boosta i flow antias boosta i flow antias boosta i flow antias. More than that! Rub the ball. Rub the ball. The intruder. I found her. I'm gonna make the way. Turn it on off work. Nay! Turn it on. Så jag kan ha plånt tillbaka, då kan jag väntas. Det är ett busigt race. Plus 50 till för att lajka. 50 är extra. Jag har ett busigt race som jag ska testa. Det är busigt och busigt. Busig och snäll. Busig och snäll. Men snäll och busig måste jag säga. Individuellt har jag så långt bort så har jag suttit och väntat. Jag har väntat på det. Målingen. Då får du komma först mål här. För nu är det mitt race. Det är kul när andra kör före att jag faktiskt får testa hur racet går och hur det ser ut. Skynda på då, spel. Så det laddar så jäkla segt. Så många som är inne nu, samtidigt. Spel laggar från mig. Också av server och internet. Jag har inte. Kolla description. Pitt. Vad är det här för race? Hej då bara! Jag har inget bra. Spela in där så det blir roligt. Folk får se hur vi kör. Hur galet vi kör. Någon kontext ändå. Ja, jobb. Nu kan vi inte vara. Nu kan vi inte vara för nu har det är på last jobb. Från last jobb här. Kolla vad står bus. Busrace. Kolla description vad står. Där sen är det inne. Jag har invitat dig. Jag har gjort det.
con la descrizione, come dire. Vai a freeze, freeze. Music, please. Invite out. Fick ni ingen invite? Fick du någon invite? Från min sfär. Så då får jag en via party. Ja. Ett busigt race. Står jag busrace. Det är busigt. Och busigt. Och snällt. Verkar snart. Katten är Catman. I'm Catman. Ja. Mattias, vad blir buspengen för? Vad är buspengen för? Nej men... Så är det inte bus, så bass. Så är det bussrace. Så är det bussrace. Så på engelska, passphrase. Busa lite! Och så blir last... Buss... Chauffören får lära sig köra här. Jag vill köra på här och vidra och vidra. Vända. Vända. Så på engelska är det inte busig som baskvis. Man kan trolla folk med. Busvis, men det är bara... Så på engelska så är det baskvis. Och så ner. Här va. Wow! Stunt jump mitt i högen. Stunt jump in the air.
Tabii ki. Drifta du så. Håll in handbromsen. Drifta du så. I svängarna. Du får på riktigt. Drifta på riktigt. I verkligheten. Börna med bussen, verkligen. Börna med bussen. Här kommer jag se på dig. Kommer jag sniffa dig bakom. Ketchup alltså. Nej, jag vill full. Dubb. Move it! Move out of my way. Ah, det svider, vilket... Fan då! Så fast också. Fastkörd. I rumpan. Välter om kullen så kommer du upp igen. Jag får tugg i taket. Börna. Ja! Jag har ett till kul race på den här. Jag rullar. Kom upp. Nej, man kommer upp. Man kommer upp och man rullar. Volta med bussen. Har du testat voltaren? Så när bilen måste jag testa. Sitta fast på en ställning och bara sitta i och känna hur det känns att volta. Men det är tidigt. Hur det känns att sitta upp och ner. Limpa. Många bussar. Så det är så här. Grinner. Thank you.
Não faça com isso, mulher. Me cacha, porra. Cacha, porra. Linda, mamãe. Só para ver assim, ó. Praia, meu. Show me all things. The bus cemetery. Jag ger pepp om att det har ju spelat, för det finns inte någonting. Olydligt. Jag har till olydligt. Ja. Jag har till olydligt som inte är så roligt. Kommer att skarva. Happy bus. Tysk, vänner. Skicka hit tysk. Absolut. Åverkan på klimatet. Lumpa. Lumpa. Följ här beskrivs. Stures rumpkalender. Joina.
Foodkalender. Joyna! Joyna! Joyna, reset! Joyna kvickt! Bir an yalnız. Joyna kvickt. Sture bara, vad är det här? Sture bara, vad är det här? Kolla description. Rumpan till henne. Chokladsåsrumpa. Var inne. Taxi-race. I'm a taxi driver in Calcutta. Taxi driver in Calcutta. Ambulance. Ögonen svider. Paramedic.
Demolition Derby. Fall of Grace for Taxi. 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 Demolition Derby. Vanlig bil. Jag får fortfarande hela. Jag ställer dem i vägen. Det är kul om man vinner. Vad är det med den här grejen då? Upplyft. Kul om vi kör mål först. Boom!
Freundin. Ja. Gör det. Snart blir man ska sova. Väckning. Väckning också.